Men jag har alltid varit intresserad av släkten. Och när jag var tonåring och andra for på Interrail så då får jag träffa gamla släktingar till Österbotten. Men sen gick jag släktforskarkurs i Medborgarinstitutet först 1997. Och då funderade jag att varför har jag inte gjort det här tidigare? Och det öppnar nog liksom ögonen att vad jag har missat. Och då började jag på allvar släktforska. Det är nog att hitta information om släkten. Både i de arkiven som de officiella arkiven i pastorskanslier, i riksarkivet, i hembygdsarkiv. Men också lika mycket det som man hittar i hemarkiven. Fotografier, dokument, gamla pass, gamla brev som ger en bild hur familjerna har levt, var de har levt, hur såg familjerna ut, hur fick man sitt levebröd och varför flyttade de, varför emigrerade de. Att man får en heltäckande bild av sina släktingar helt enkelt. Jag hittade min pappas mormors pass. Hon for 1902 till USA, emigrerade från Närpes till USA. Och det passet har jag. Hon for till USA och kom tillbaka. Och det finns också några gamla fotografier. Och i fjol hittade jag faktiskt min mormors uppsatshäften från folkhögskoletiden där hon har dokumenterat sin studietid. Och de här föremålen från början av 1900-talet, de här dokumenten, är speciellt viktiga för mig. 1999 funderade jag på att jag skulle vilja byta yrke. Jag jobbade som socialskötare och tänkte att nu vill jag göra något annat. Och i tiderna hade jag funderat på biblioteks- och arkivyrke. Och i maj 1999 så såg jag en annons. Genealogiska samfundet sökte till biblioteket och till kontoret där så att säga, medarbetare. Och jag tänkte att jag har ingenting att förlora. Och hittade mig själv i juni på anställningsintervju och mitt i allt hade jag fått jobb och funderat att vad ska jag göra nu. Och på den vägen, jag bytte bransch helt enkelt. Och jobbade från 1999 till 2006 på Genealogiska samfundet. Besvara förfrågningar, jobbade också på biblioteket tillsammans med bibliotekarien. Och det var en mycket intressant och lärorik tid. Då när jag jobbade på Genealogiska samfundet så var Leif Meter verksamhetsledare. När jag började var Eva-Lisa också en bibliotekarie. Och sen år 2000 tror jag det var så kom Vuokko Pärssinen Tainio. Och det var en tid då man på samfundet expanderade mycket. Leif Meter grundade nätbokhandel både för nya böcker och antikvariat för släktforskare. Och jag minns speciellt och det var också en tid då Hiski växte väldigt, väldigt mycket och väldigt kraftigt. Det kom nya församlingar och släktforskarna var ivriga att göra sökningar med Hiski. Och speciellt minns jag den dagen då Helsingin Sanomat gjorde en artikel när de karelska församlingarna sattes på en gång, de avträdda områden, de som blev under ryska tiden, eller under Ryssland. När de kom ut på nätet så märkte man att när Helsingin Sanomat hade gjort den här artikeln så på eftermiddagen när folk hade kaffepauser och hade läst tidningen så då steg sökningarna något otroligt. Och det där, folk var jätteintresserade av Hiski och de sökningar som man kunde göra där. När man börjar släktforska så är man fascinerad av det som finns i arkiven. Man det där, så att säga, rusar till arkiverna. Men jag skulle ge ett gott råd. De uppgifterna hålls där i arkiven, de som har arkiverats. Men det allra viktigaste är att intervjua de äldre i släkten. Intervjua, banda in, dokumentera, för de sitter inne med väldigt mycket kunskap och sånt som inte finns i arkiven.
intervjua dem, be dem att identifiera fotografier, fråga om de har dokument, fråga om släkten, släktingarna. Så jag skulle säga att det allra viktigaste när man börjar, även om man är frestad att sitta och titta på nätet och titta på gamla kyrkoarkiv, så intervjua de äldsta i släkten innan de dör. För allt för många släktforskare har den erfarenheten att man borde ha frågat, man borde ha kollat. Och sen när de äldre i släkten är borta så då är det en massa information som går förlorat med dem. Och kanske det också att när man börjar släktforska, man tror att man kommer ihåg var man har hittat olika uppgifter. Dokumentera var du har hittat. Och en av de viktigaste också att vara källkritisk. Att det finns mycket information ute på nätet, men gå till de originala källorna. Det är kanske de viktigaste råden man kan ge nybörjare. Jag skulle vilja gratulera Genealogiska samfundet. 100 år är en aktningsvärd ålder och det har hänt mycket under de 100 åren för släktforskarna, för Genealogiska samfundet. För 100 år sedan såg Finland annorlunda ut, släktforskarens vardag såg annorlunda ut, arkivkällorna har blivit mycket, mycket mer tillgängliga. Och att Genealogiska samfundet i fortsättningen också fortsätter att utbilda släktforskare, att vara ett språkrör för släktforskarna gentemot arkiv, gentemot myndigheter. Och att det där bevara det fina släktforskningsbiblioteket, Nordens största släktforskningsbibliotek på Elisabetsgatan, en guldgruva för släktforskare. När jag fyllde 14 år 1975 så fick jag födelsedagsgåva av min mormor och det var Slottets släktboken. Och jag har flera gånger deltagit i Slottets släktmöte som hålls vart fjärde år i Nedervetil. Och det är en viktig del av min släktbakgrund. Och sen när jag började här på Riddarhuset som amanuens för 10 år sedan så fick jag lära mig om den stora lantdagstavlan som föreställer öppnande av lantdagen 1863-64. Jag visste att en av mina förfäder hade varit bondeståndets ledamot på lantdagen och han blev senare också bondeståndets talman. Men jag visste inte att han fanns här på den stora lantdagstavlan i Riddarhuset. Och döm om min förvåning när jag då hittade min förfader här på den stora lantdagstavlan från öppnande av lantdagen 18 september 1863. Och här finns Karl Johan Slotte avbildad på tavlan som är målad av Ekman. Och så cirkeln har slutit sig. För över 150 år sedan deltog Karl Johan Slotte i lantdagsmöte här på Riddarhuset och många, många år senare kommer en av hans efterkomlingar och jobbar här på Riddarhuset.